Skateboardmästaren, entreprenören och influensen Per Holknekt bryter normer och tar med sig sin 11 månaders dotter Carla på affärsmöten. Något som både kritiseras och hyllas. Varmt välkommen hit, Per. God morgon. Men Carla fick inte följa med idag. Jo, hon har absolut fått följa med, men idag valde vi att hon skulle få vara hemma hos mamma. Så här på helgen i alla fall. Ja. Men du berättar, det har upprört en del känslor. Varför tar du med Carla på affärsmöten? Ja, men det är ju inte krångligare än att ibland så får man inte ihop logistiken bara. Och jag försöker jobba som någon slags människa istället för att vara affärsman när jag är ute. Så att ibland så går det bara inte att ta möten utan att ta med mitt barn. Men liksom, jag frågar alltid folk, är det okej om jag tar med mitt barn på mötet? Mm. Men det ska ju vara självklart tycker jag idag, 2018, att barnen måste få följa med. För det är många som jobbar förstås, även när barnen är små. Men varför tror du att det fortfarande växer så starka känslor? Jag gjorde ett inlägg om det här i ett av de sociala forumen. Och det rörde ju upp en otrolig storm. Jag fick säkerligen 1000 kommentarer. Varav 95% är positiva, eftersom vi börjar ju tänka lite nytt. Men det finns ju också många gamla traditioner att boxas mot så. Men liksom, det som är så kul med det här, det är liksom, sen den dagen jag gjorde det, nu börjar ju folk säga till mig så här, är det okej om jag tar med mitt barn på vårt möte? Så att det renderar väl i någonting spännande. Så. Men var det liksom så här, klapp på axeln kommentarer eller var det med lite grann så där. Jag känner ju så här, vi har ju svårt att få ihop grejerna idag och liksom, ibland så kräver ju situationen att man får gilla läget. Och jag tycker att det är bra att mitt lilla barn, då, som hon är 11 månader och 3 dagar idag, att hon liksom får smaka på lite mer än bara mamma och pappa hela tiden. Och hon har ju också en förlösande effekt på möten i det att hon kan få folk att sänka lite gard. Det blir ett personligare möte. Så du använder lilla Carla? Alltså. Nej, jag använder henne inte alls. Hon är en otroligt smittsam och liten flörtig liten sak som kan få samtalen till en liten härligare nivå. Men du Per, jag tänker att det här har ju kvinnor gjort i urminnes tider förstås. Varit tvungna att ta med sig barnen till jobbet för att det går inte annars helt enkelt. Nej. Vad tänker du att du är man och nu sitter du här och pratar om det här? Säger det om vår tid? Jag vet inte. Jag vet bara att jag i viss mån äger en mikrofon och jag kan föra någontings talan. Och då så har min äldsta dotter sagt till mig att far, använd det konstruktivt och positivt. Och så försöker jag då stimulera andra till att bryta gamla mönster och skapa. Och det är så här, för mig, jag skiljer inte så mycket på jobb och fritid, utan liksom allt är ju en ekvation som ska få mitt liv att fungera. Och därtill så har jag också valt då att liksom agera som individ istället för visitkort. Finns det de som inte tycker om att man tar barnen med sig? Ja, men säkerligen om jag skulle gå på ett styrelsemöte och ta med ett barn utan förvarning så skulle det absolut inte falla i god jord, och det förstår jag. Så där är fortfarande lite tabu? Ja, men där kan det ju störa ordningen. Och särskilt på just ett styrelsemöte där tiden är begränsad och ämnena är ganska allvarliga så får man väl vara lite sparsam med att ta med bebisar i sådana tillfällen. Men om du och jag skulle ha ett möte och diskutera vissa punkter, då skulle jag ju föreslå en promenad. Det händer dessutom mycket mer på möten under bar himmel. Har du gjort så här från början när hon var nyfödd? Jag tänker om det finns en utveckling i ålder. Det brukar ju vara lite så här, när de blir rörliga sen och vill knata kring så är det ju... Ja, men man har ju sina tekniker för att få henne att sitta still också. Vad gör du då? Ja, men det är väl att hålla henne sysselsatt. Det är bara ge henne ge henne taxikvittot så kan hon leka en kvart. Men det finns några nackdelar då med att ha barn med på möten? Ja, men det är väl det att det är viss mån kan störa ordningen. Hon är ju inte alltid 100% glad och trevlig. Så hon kan ju bli ledsen ibland. Hennes enda sätt att prata är genom att protestera. Hon kan ju inte ord ännu, så att om hon är hungrig eller trött eller behöver gå på toa eller har gjort, så kan hon ju bara pipa. Och då får man ju liksom ta det. Men det är så här, jag är ju inte pur ung längre och på något vis så känner jag väl att livsprioriteringarna är nya idag kontra tidigare. Förr så hade jag själv och mitt företag eller mina företag en högre position i mitt liv. Men nu har ju liksom Carla flyttat upp till tronen. Hon är ju etta i mitt liv. Så liksom, jag kan inte med hela mitt hjärta prioritera någonting över mitt barn. Nej, för du har ju en annan dotter, Julia. Hur gammal är hon? Hon är 23. 23. Ja. Men varför kunde inte hon vara nummer ett i ditt liv då? Vad är den största skillnaden? Jag vet inte. Jag tror som så att när man är ung så är det väldigt mycket som drar igen.
det är polarna och det är stan och det är liksom, man har en annan prioritering. Idag när jag är med Carla, då är det ju bara hon och jag. Det finns ingenting annat i mitt liv. Det finns ingenting som skäl min uppmärksamhet. På den tiden så var det inte riktigt så. Vad säger Julia om det? Har ni pratat om det? Ja, men det alltså, hon är ju sånt, hon är ju sånt superbarn, så att hon är så cool, så att hon är liksom 10 resor bättre än hon är 23 än vad pappa var. Så att någonting har jag gjort rätt. Hur är det annars då att bli pappa igen? Ja, men det är ganska härligt. Kan man säga äldre då? Det var inte meningen, Per. Ja, jag menar inte att du är 123 år. Ja, herregud, ungarna reser sig för mig på bussen nu. Så att, ja, då är det illa. Vill farbror sitta? Ja, nej, men det är bara härligt. Faktiskt, jag hade glömt bort de här nätterna då, men i övrigt så är det ju bara kul. Men förutom det här med prioriteringen, för det tror jag många kan känna igen sig i förstås, när det går fort i livet, när man vill prestera på alla plan, att det är svårt att hinna med. Vad är det mer som skiljer då? Och du omfamnar på ett annat sätt än vad du gjorde då? Ja, men jag tror så här att över tid nu, så jag har ju börjat stilla mig lite grann. Livet har liksom inte samma varvtal längre, min egen tomgång är lite lägre. Så att man har en större närvaro. Mm. Och den är så viktig. Ja, verkligen. Dagarna kommer inte tillbaka. Det ser man ju på henne också. Särskilt när jag får vara ensam med henne, så är det ju... Det här är lite kontroversiellt, men man blir lite bättre pappa när inte mamma är med. Så. Man har hela sejet i alla fall. Ja, men då kan man ju spela ut hela sitt register. Ja, jag tänker på, du har ju fått en del smällar i livet. Tagit många motgångar och rest dig igen. Ja. Och inte låtit någonting stoppa dig. Hur är du idag med just motgångar? Nej, men nu är jag försiktig. Förut så levde jag liksom med bägge fötterna på gasen. Och idag lever jag väl med en på bromsen och en på gasen. Tar det ganska lugnt. Jag jobbar ju heltid som föreläsare idag. Och, vilket ger väldigt mycket tid över till min familj. Så att jag jobbar kanske 2 gånger i veckan, står på en scen. Och däremellan har jag tid till min familj. Det här med att få barn när man har hittat sig själv lite, sitter jag och funderar på lite. Det måste ja, det är också en sån här utvecklingsfråga för mig. För att jag har liksom alltid levt i stor avsaknad av kärlek till mig själv. Och den har jag börjat hitta nu på gamla dagar när jag börjar liksom stilla mig. Vad var nyckeln till det då? Jag spenderar mycket tid ensam. Att inte hela tiden tvunget få sitt bränsle genom andra människor. Bekräftelsen? Ja, någonstans. Jag tog ett aktivt beslut för 3 år sedan att aldrig mer gå på en premiär till exempel. För att den bekräftelsen blev liksom av ondo för mig. Så att nu har jag liksom backat ifrån det där rampljuset av frivilliga. Och det har gjort underverk för mig. Har det varit det viktigaste, tycker du? Att kunna säga nej till sådana offentliga saker? Ja, men någonstans över tid så måste vi börja tycka om oss själva genom oss själva, inte genom andra. Mm. Och det är väl där jag har... Jag är mitt i den matchen, men det börjar likna något. Men du nämnde sociala medier och det här inlägget som är skälet till att du är här. Ja. Det om någonting är ju en bekräftelsejakt. Ja, men det är också ett verktyg då för mig. Att det stod, jag presenterade det som influencer och det är något som jag tycker är väldigt, väldigt märkligt. För jag tycker inte att jag är det själv, även om jag blev utsedd till år 2017 svenska digitala influencer. Det är för att jag planterar ju mina angelägenheter i sociala kanaler. Och kan jag skapa någon typ av förändring där så vill jag det. Så det är min förbannade plikt, tycker jag, att ge bort de dyrköpta erfarenheter jag har. Mm. Man får använda sin röst, som du sa. Ja, som min äldsta dotter då säger, man ska göra med förstånd. Mm. Det är klokt. Ja. Tusen tack, Per. Och du är glad midsommar så här några dagar före fredagen. Ja. Gör något dumt. Jag ska inte göra något dumt, utan jag ska jobba faktiskt.